Tillsammans, då David heter jag, det är torsdag och det är dags för ett nytt torsdagstips i Excel, precis som vanligt. Så nu sitter du här med ett Excel-ark som visar genomsnittliga antal besökare på din webbplats över dygnet, så det är per timme som du ser hur många besökare du har, och så vill du göra lite snygga grafer över det här, Och då är det ju lätt man bara markerar så här och trycker på rekommenderad diagram, och så får man ett linjediagram. Det kan man göra, men vill man snygga till det hela lite, så kan man göra så här. Nu har jag lagt in tre värden, röd, gul och grön, 70, 30 och 25, så säger jag lika med den. Så tar vi det värdet, pastear ut, så tar jag och markerar alla tre cellerna och dubbelklickar på den lilla fyrkanten här, då kommer den fylla ner värdena hela vägen ner, så långt som det står data bredvid här. Om jag nu går och infogar en rekommenderad diagram, så kommer den föreslå att den ska se ut så här, det hjälper inte så mycket, MEN om man då markerar en av linjerna här, högerklickar och väljer ändra seriediagramstyp, och så säger vi att röd där, den ska vara ett sånt här staplad stapel, gul ska vara en staplad stapel, och grön ska vara en staplad stapel. Då börjar det hända någonting här. Högerklickar man på den här och väljer fyllning, så skulle den vara röd, så då tar vi någon sorts svagt röd där, Högerklicka på den där och väljer fyllning, och så tar vi en svagt gul, och så tar vi och på den här, och så tar vi en svagt grön. Då förstås. Om man sen går och klickar på formatera dataserie, så kan man gå på mellanrumsbredd här borta, och ta bort den, så att det blir 0%. Och Nu börjar ni se vart jag är på väg med det här diagrammet, så får man lite tydligare gränser här för, för när den passerar olika nivåer. Då ska man komma ihåg att de här stödlinjerna de är ju staplade ovanpå varandra, så att den första är 70, och sen så blir det 70 plus 30, då, blir gränsen mellan gul och grön, det vill säga 100 och 125 blir då den översta. Ja, så här kan man göra för att, få, för att förtydliga en graf, jag vill bara ge en varningens finger här, att Gör inte det här för mycket, då kommer du tappa läsbarheten i diagrammet, och det skulle vi kunna prata väldigt många torsdagstips om, och det kanske jag kommer göra i framtiden. Men, för just nu så tycker jag att det här kan faktiskt öka tydligheten i den här grafen. Vad tycker du? Skriv gärna en kommentar här nedanför. Stort tack för att just du har sett på den här filmen, jag heter David Stavegård, och vi ses nästa torsdag igen, precis som vanligt!